Stroop-diagrammet visar elevernas resultat på en frågesport. Stroop-diagrammet visar elevernas resultat på en frågesport. Så på y-axeln här har vi antal elever och på x-axeln har vi antal poäng som de fick. Och vi kan se här att vi har 10 poäng av en elev till exempel. 18 poäng av 3 elever och så vidare. 4 frågor ska vi svara på. Hur stor var variationsbredden? Hur stor var variationsbredden? Vilken var typvärdet? Bestäm medianpoängen och bestäm medelpoängen. 4 frågor. Vi ska börja med att svara på A och B med hjälp av diagrammet. Variationsbredden är skillnaden mellan den största poängen och den minsta poängen. Så vi ska kolla nu på vilken poäng som var störst och vilken poäng som var minst. Om man tittar här, man skulle tro att 22 var största poäng. Men det fanns ingen som hade 22 poäng. Så högsta poäng här är 21 poäng. 21 är max poäng som någon fick. Och sen har vi 10 poäng här som också en elev har fått. Så hur stor var variationsbredden? Vi ska räkna skillnaden mellan 21 som var max poäng som någon fick och 10 som var den minsta poängen. 21 minus 10 blir då 11. Så variationsbredden är 11 poäng. Kom ihåg igen att variationsbredden betyder att du räknar skillnaden mellan det största och det minsta. Det kan vara just i denna fallet antal poäng som var max och den som var minst. Ibland kan det vara längden på personer som man har mätt. Så den längsta personen, ja. Och sen den minsta personen, vad är skillnaden mellan deras längden? Då får du variationsbredden. Vilken var typvärdet? Typvärdet är i denna frågan poängen som förekommer mest, som är det högsta frekvens. Och vi kan se att 16 poäng var högst typda med 5 elever. Okej, okay, så i denna frågan typvärdet kommer vara 16 poäng eftersom den har högsta, alltså den förekommer mest. Högst frekvens är 16 poäng. 16 poäng fick 5 elever. Det fanns ingen annan poäng som hade, alltså som 5 elever fick eller mer än 5 elever. Så 5 elever, 16 poäng. Så 5 representerar högsta frekvens och det är 16 poäng som gäller här. Så typvärdet blir 16 poäng. Det var 16 poäng som hade högst frekvens. Medianpoäng och medelpoäng kommer vi räkna med hjälp av en tabell som jag har redan gjort på andra sidan. Om vi tittar här enligt diagrammet som du har precis sett. 10 poäng fick en elev. 13 poäng fick 2 elever. 17 poäng var en elev. Kom ihåg att 16 var det 5 elever.
Och här ser vi också att 5 hade högsta frekvens. Så det är därför 16 poäng var tipvärdet. Nu ska vi hitta vad vi kallar för medianpoängen. Medianpoängen kommer vi hitta på plats 12 och 13 i de här ordningen av elever som vi har. Så vi har här en elev, 3 elever och så vidare till när vi räknar ihop det blir 24. Eftersom det är jämnt antal elever, vi måste nu kolla på vad jag kallar för plats 12 och 13. Vi kommer hitta de 2 poängen som ligger på plats 12 och 13. Och sen vi kommer också hitta deras mittpunkten eftersom det kommer inte vara en poäng som sitter i mitten utan det kommer vara 2 olika värden. Och sen vi kommer räkna medelvärdet av de här 2 värden i mitten. Eller vi hittar mittpunkten av de här 2 värden som är i mitten. Så 24 elever betyder att vi ska gå till plats nummer 12 och 13 och hitta de poängen som finns där. Så om vi räknar uppifrån, från 1 dit plus 3 blir 4 elever. Vi adderar 2, det blir position nummer 6. Plus 4, det blir 10. Kom ihåg att vi ska till 12 och 13. Så när vi kommer dit, till där det står 2 elever, då har vi hittat poängen som är på plats nummer 12. Så här har vi 12 elever och då har vi poäng 15 där. Vi måste gå vidare till plats 13 eftersom det är 24 elever. Så när vi kommer hit till där det fanns 5 elever, den första eleven som står här har 16 poäng. Så 15 och 16 kommer vi kommer jobba med 15 och 16 för att hitta medianpoängen. Så vanligtvis vi är van att vi adderar ihop 15 plus 16 och delar på 2. Och det blir då 31 delat på 2 som är lika med 15,5 poäng. Så medianpoängen är 15,5. Jag skulle säga att den här är du van att göra så det funkar alldeles utmärkt. Men när man hittar här 15 och 16. Jag hoppas att man kan se också att om vi har talen 15 och 16 att då är deras mittpunkten 15,5 som vi får. Så man kan också skriva svaret genom att man läser av mittpunkten mellan 15 och 16. Det blir 15,5 i så fall. Den sista frågan handlar om medelpoäng. Och medelpoängen, det är lika med att du beräknar medelvärdet. Det är samma sak där, eller genomsnitt. Och för att kunna göra det behöver vi den här kolumnen. Eftersom om en elev fick 10 poäng, då är det 10 poäng. Om nu 3 elever fick 11 poäng, det blir 33, så vi multiplicerar. Om 4 elever fick 14 poäng, det blir 56 poäng tillsammans. Så den här skulle representera totala poängen. Och sen här finns summa. Alltså, när jag skrev totala poängen, jag menar att om 14 poäng, om 4 elever fick 14 poäng, total fick de 56. Om 3 elever fick 18 poäng, de fick 54 tillsammans. Men här har vi summan av alla poängen. Så här har vi summan. Och det var 24 elever. Så i genomsnitt, vi måste dividera summan som är 365 på 24.
för att kunna räkna vad genomsnitt poäng är. Och svaret till den där då blir 15,2 poäng. Så med hjälp av diagrammet kan vi direkt beräkna variationsbredden och tidvärdet. Jag rekommenderar att du skapar eller ritar en tabell utifrån information som finns här för att kunna underlätta för dig att komma till summa av alla poängen, och du kan också räkna ihop antal elever på ett sätt som är strukturerat och tydligt för alla att förstå. Om det är något som jag har sagt som är otydligt, du kan ställa frågor till mig om det, så kan jag tydliggöra vad jag menar. Jag hoppas att du liksom kan se denna som något som är användbart för att kunna jobba vidare med liknande uppgiften i din läromedel. Ställ frågor i chatten eller skriv till mig direkt om det är något som är otydligt där. Framförallt när det gäller hur jag hittar medianpoängen med hjälp av tabellen. Det är ett smidigt sätt att lösa medianpoängen. Alternativet är att man skriver för varje poäng, till exempel 10, 11, 11, 11, 13, 13, 14, 14, 14, 14, och sen man liksom sprider ut dem och sen hittar de två talen som är i mitten. Det kommer ändå vara 15 och 16. Du kan testa om det blir samma eller inte. Jag räknar med att du får samma resultat som jag fick. Ha en bra fortsättning och lycka till med matematik. Hej!